morgon allihopa. Välkomna till en ny vlogg. Ja, nu håller vi här på att packa för fullt. Min packning är väldigt fin. Ja, vi ska byta hotellrum om typ en timme. Ja, hur mycket klockan? Ingen aning. Ja, om en och en halv timme och vi har inte ens promenerat. Vi vet inte hur hotellrum. Nej, och vi ska powerwalka och hitta ett frukostställe och äta frukost också. Oj, där var du. Så det är lite stress, men vi skyndar oss. Jag är då klar. Va? Nej, det var inget. Här är din sovmask. Ja, just det. Ja, så, oj, gud vilken konstig position där. Oj, oj, oj. Så, ja, vi ska byta till Grand Hotel. Ja, så vi får följa med. Oj. Ja, det blir skitbra. Kitta bra, nu kör vi. Tumma. Välkommen in och kör. Ja, nu ska vi i alla fall börja checka ut och lämna väskan i receptionen. Sen ska vi ta en powerwalk. Är du redo med ett god sätt? Åh, herregud. Lego. Så, är du redo med ett? Nu har vi gått i kanske, hur länge har vi gått? Kanske inte så länge. Jo, men det kanske 20 minuter här på mig. 20 minuter, oj. Och vi är på väg... Vi är på väg till ett pannkaksfrukostställe typ. Tror vi. Vi lite, jag litar på Nicole här. Hon kanske inte har så mycket koll, jag vet aldrig. Men så vi ska käka där. Och sen nu så behöver vi inte stressa till hotellrummet. Och nu har vi ganska mycket tid. Ja, vi ska gå dit. Ja, de tar väskorna i taxin så vi ska ja, gå. Vi packade ju klart allt så. Jag är så jävla hungrig, det är helt sjukt. Ja, jag med. Alltså, fy fan. Men, jag tror och det är väldigt varmt, alltså det, fast det är så behagligt varmt. Jag tycker inte att det är för varmt. Och det är inte för kallt. Jag tycker det är perfekt. Ja. Skitskönt. Det fäktar lite ibland. Ja, det blåser faktiskt väldigt lite. Ja, men ibland fäktar det. Nu ska vi göra såhär ljus på en supermarknad så vi hittar inte... Vi hittar inte matställe. Mitt matställe. Så nu ska vi göra det. Då tar man den för... Ska vi ha lite? Eller mellan? Ja, och dela. Jag tar varsin tror jag. Ja, annars skulle jag bara stoppa ner när vi var där. Ja, jag gissar att stoppa ner den här. Gud vad trevligt. Vi har fått våran frukost och vi hittade inte det stället så vi gick till det här stället så först. Ja, det här blir skitbra. Alltså, ser ni hur gott? Vi tog bara en varsin korv som vi kunde Nutella. Och nu. Någon till chokladkorsan till oss. Sen har vi våra juicer. Ja. Nu så har vi ätit och vi ska gärna mata. Ja, det var skitgott. Ja, det var fan asgott. Söndags nybakade. Ja, det var fan asgoda. Ja. Ska vi diskutera hur... Ja, snälla någon. Alltså, vi typ det. Håller på att dö här och ja, när vi går runt. Vi har varit ute i... Ja, men typ i, jag vet inte, men vi har varit ute kanske en timme. Ja, och alltså det är ju 500. Nej, men på riktigt, det är typ så här, kanske tre bilar som har tutat. Ja. Eller? Ja, så lastbilar. Ja, det är tror jag fler. Tror du fler? Ja. Ja, jag vet inte. Och stirrar sönder. Och sen så... Massa bilar, alltså människor som sitter i bilar som kollar och liksom såhär ler och bara såhär... Ja. Mm. Så en så tog kokkopp. Ja, satt och smygfotade oss. På när vi satt och åt. Man bara, snälla, jag får panik. Ja, typ, ja, men det var inte smyg heller. Det var liksom... Och så var det någon liten gubbe, en liten gubbe. Det var en ganska stor gubbe. Som kom fram. Alltså, det är så jävla läskigt. Alltså, jag håller på att dör. Och en annan som står, det är liksom såhär folk som står och jobbar typ. Man bara, men koncentrera dig på ett annat. Ja. Typ. Alltså... Ja, det är ett tufft liv alltså. Och min arm har på dörr nu. Aha, det är krampar! Men alltså, det är så jävla många som... Vi håller på att dör i alla fall, det är vi på fram till. Men nu så ska vi... Och det är ingen såhär i vår ålder som kollar liksom. Nej. Det är bara en massa såhär... Gubbar, man bara kul. Det är inte det jag vill. Nej. Alltså... Nej, och gud vad min panna bara glittrar. Woho, det är så kul va? Okej, men nu så ska vi... Ja, vi har köpt vatten också. Ja. Och vi ska till det nya hotellet. Ja, hennes mamma har skickat lite bilder. Alltså det ser så... Ja. That was very cute. Så nu ska vi se om vi också får lika bra rum. För nu kommer vi komma dit sist. Mm. Så vi kommer säkert få sämsta rummet igen. Men... Oh, men alltså kolla, där hör ni! Alltså, där hör ni igen! Och så kolla! Och ler och nej men alltså snälla, ni fick det på 15 nu alltså! Alltså jag säger det, men alltså det är ju... Ah. Där har vi en till. Ja, ah, alltså jag blir rädd. Ah, jag försöker filma. Ser ni? Ja.
hjärta som stirrar. Alltså jag dör, jag orkar inte ens. Vi nu är alltså. Oh. Vi är på dör i alla fall. Ja, folk tutar och jag börjar typ få håll. Ja, och stirrar sönder. Ja, och stirrar sönder. Så vi kommer dö. Nu har jag snackat i 3 minuter om det. Ja, oh, så vi har verkligen det. I'm just fucking with them, I got nothing to do. Running through these checks like the ones on my shoes. So don't get geeked up, like it beat up. I'll tell it how I'm moving it, cause at least don't get geeked up, like it beat up. Nu har vi filmat lite TikTok. Ja, TikTok. Och det bara gick förbi folk hela tiden, så tyckte att vi var lite... Ja, så alltså stannade man i skogen. Ja. Oj, mycket. Ska vi kolla så det går rätt på snäpen? Ja, vi har ingen aning. Men alltså, ser ni hur fint det är här? Jag smäller av. Tänk på hotellet, så går vi liksom någonstans. Och så kan vi bara förlösa. Men jo, kolla. Vi stakar hennes brorsa på snäpen. Typ. Ja, det är ganska härligt. Ja. Så nu ska vi försöka hitta hotellet med vår lilla powerwalk. Alltså vi har varit ute och gått så länge. Ja, vi gick hemifrån typ 9:30. Ja, vi är sjuka. Men ja, och nu är det liksom klockan 11:30. Ja. Så nu ska vi bara in till hotellet, byta om, packa strandväska typ. Och sen till Blake och Susanne eller poolen. Ja, ja eller poolen, det beror på. Nu är vi framme vid hotellet. Oj. La Mare. Ja, för någon kollar ju. Jag har inte brutit mitt knä, kolla. Nu efter 100 år är vi framme. I hotellet. Alltså... Där är ju dina föräldrar. Mamma! Tjena! Va? Här går man. Okej. Ja, och vi ska gå till vårt rum nu, byta om. Det ser jättenyst ut. Jag tycker vi hänger vid poolen, Nicole. Men vad fan? Vad händer? Och det ser så fint ut. Här kommer vi sitta och äta en hotellfrukost. Ja. Och här kommer vi hänga och leva life. Här är stranden. Här har vi... Här alltså, om vi hittar lyxigare. Wow. Vi ser fucking lyxiga. Okej. Okay. Men alltså... Har vi hamnat på ett lyxhotell? Har vi hamnat på ett lyxhotell? Vilket house här. De uppdaterade ett rum. Så till en sån familjelyx. Sviter. Familjelyx. Ja, och sen det här är badrum. Alltså klart vi vill säkert sämsta rummet igen. Vi har inte haft oss ja. Inte ens gud vad vi är. Det här är ett badrum. Och här är liksom mina föräldrar. Det här är good shit. Ser ni det här? Alltså den här utsikten. Och det ser inget avsnitt nu på bild. Det är inte. Nej. Men alltså kolla. Här ska vi ta bilder, kan vi lova. Och sen så går man hit. Och så är det lite bord och jag vet inte vad. Lite sånt här. Okay, här är en liten... Gud, det är inte lika bra på bild. Varför filmar du åt det här hållet? Okej, ja. Sådär. Här är helt öppet också. Kan se ut. Här är en balkong. Oj, kan man gå in till någon annan här? Åh oh, jävlar. Ja, där är någon pool. Alltså, ja. Gud. Men wow. Vi får göra den här house tour också. Men nu så ska vi... Hallå? Hallå? Nu så ska vi byta om. Ja. Och det här är en bar. Till bikini och strandkläder typ. Ja. Och så ska vi gå till poolen va? Eller stranden. Vi kollar ju poolen. Ja. Kanske typ ta ett doppel. Nej. Jo. Men gud. Alltså vi är sämst. Alltså vi är ingen bra kompon. Vi är världens segaste människor. Världens starkaste. Världens starkaste, segaste, krångligaste människor. Men vi har i alla fall bytt om nu. Vi har så jävla mycket sånt. Ja, vi är en hel outfit. Alltså. Massa för cyklop. Jag vet inte fan. Nu ska vi gå till poolen, hämta våra handdukar och sen gå till stranden. Ja, usch, eller kanske bara till poolen. Vad sa du? Bara till poolen igen. Ja, vi kan ju se hur det ser ut där. Ja, vi får se. Precis. Nu är vi på stranden och vi har sovit lite. Ja, och tar lite bilder och nu så börjar vi gå. Här. Yes. Wow. Wow. Det går inte jättebra för någon. Nej, jag spelade skitlänge. Det gör det. Nu så försöker vi hitta någon restaurang typ. Ja, det finns inte riktigt.
Det går bara här. Vi ser ingen liten restaurang. Okay. Excuse me. Do you know if it's any restaurants? Restaurants. Stay back. Leave the girls. No, you're better going this way. You have a good walk. A good walk, okay. You'd have to go around the point. If you go there, you're going into San Pedro. Okay. Right? Here, it, as you know, it's Puerto Banús. So for restaurants, you're better off walking that way. Okay, thank you very much. You're better that way. Huh? Okay, yes. Thank you. Have a nice day. Okej, okay, Axel, vi kommer aldrig fram till någon restaurang. Alltså vi går alltid runt och nu skulle gå och hämta våra kort med vi. Alltså som bara, vanligt vi, kaos. Ja, vi gick bara runt och pratade nu och bara, vad ska vi kräva? Så jag bara, helt plötsligt vi, har vi gått en jävla återvändsgräns. Som vanligt. Ja, men, gud, ingen har hållit. Vi har gått exakt samma väg kvar. Så bara, vi vet att det är liksom vad folk köpte. Och bara, var skulle ni? Vi skulle ut i poolen och hämta våra kort. Och så här. Okej. Okay. Jag har fått fröjda till lunch för att det är tre, men jag är inte alls fyllig. Nej. Jag har vetat en croissant choklad. Alltså, ja. Jag är inte grej. Alltså. Okej, nu. Jävlar, jag träffar honom och kör fläskig. Ja, jag kommer stoppa på min mobil. Okej, nu ska vi gå till vårt rum, va? Och lämna våra väskor. Ja, nu håller vi tummarna till privat grej. Ja, typ till havet, utsikt. Ja, utsikt. Får se vad som är. Oj, gud. Men gud, shit. Okej. Okay. Nu så har vi checkat in här. Ja, vi går runt där och valt vårt rum först. Och vi valde ett rum. Det här var skitbra. Alltså, okay. Vår balkong är sick. Här är liksom så här. Här är badrum. Så här. Badkar. Väldigt bra. Och en toalett här inne. Snyggt, snyggt. Men nästa spelning kan vi ta några snygga bilder. Oj, vad är det här? Vi är nog till andra rummet. Jag tror att det är andra. Här är bara som en säng. Ett litet skrivbord. Sen balkongen. Nu får vi se om vi fattar vad det är med balkongen. Ja, jag fattade förr. Jaha, den var öppen. Okay. Alltså, titta så trevligt. På utsikten! Utsikten, det var ett hus. Det var jättefint. Ja, det jämför med andra var inte så fint, men det här var ju fint. Ja, ingen haft utsikten. Om man vänder sig så här så ser man havet. Du kommer tappa mobilen. Ja, men det var ju fint. Jättefint. Nu så ska vi gå och käka lunch egentligen. Vad är det här då? Det är ett andra rummet också. Här kan man chilla badet. That's perfect. Good. Nu har vi varit uppe och packat om lite. Vi hade så jävla mycket saker att bära på typ. Och nu ska vi gå och äta lunch. Klockan är 15:30 snart. Oj, 20:03. Jävlar. Alltså, det är sämst. Det är sämst. Alltså, gud, ska... alltså, jag fattar inte vilken vi mätte med den här croissanten. Det är jag fattar ingenting. Det är verkligen det enda vi ätit. Men vi ska dela på en sallad typ. För det är middag snart. Ja, gud. Middag 6. Ja, och vi typ prioriterar att shoppa ikväll har vi kom fram till. Ja, vi är jätteshoppingsugna så det ska vi göra. Det var några som frågade om vi vill ses ikväll. Mm. Men jag vet inte om vi kommer hinna det. Nej, och vi men vi är shoppingsugna. Vi är shoppingsugna. Det gäller, det gäller att prioritera. Vi behöver inga kläder. Men har ja. Så nu ska vi äta här. Så goals och ska vi ta lite bilder. Som vanligt. Som vanligt surprise alltså, eller? Vi kan lägga in en video här. Då. På hur mycket bilder vi har tagit idag. Gud, det är sick. Alltså, det är fast som jobbar. Det är så här. Åh, typ solen där inte. Sol gick vid mån. Så hoppas den kommer tillbaka. Ja. Ja. Åh, och vi gick fel igen. Första skrattattacken är i lobbyn. Ja, ja det gör jag. Väldigt fint film när jag filmar. Vi fick gå så strax.
jätteattacken. Vi bara lyckades gå fel. Jag igen. Fel tre gånger, exakt samma ställe. Jävla dumma, så jag fattar ju inte. Ja, nu ska vi ligga här och chilla. Few moments later. Vi har på riktigt lyckats låsa in alla rumskort i vårt rum. Alltså min brors, hans tjej, alltså min mamma och pappa. Alltså, båda. Alltså, vi kommer inte in i rummet. Nej, jag dör. Alltså, gud. Jag ska tjena kom på att vi... Hey, yo, what's up? And you're scored. Det här var jättetrevligt. Okej, jag hoppar in dusch nu. Men vad fan är det? Det var fan är det? Vi kan snå av Michelin. Vågar du gå in? Vi har duschat och så. Och nu ska vi sminka oss och sen ska vi dra om typ en halvtimme. Ja, så det är stress. Okej, okay, på så. Ja. Och vi måste ladda våra mobiler för annars kommer vi dö som vanligt. Vi sätter oss. Lite skillnad. Hoppas jag. Ja, och nu så ska vi gå och typ käka. Ja. Och det är bara stress som vanligt. Ja, det är jättestress. Men här Lotta och vi måste gå och hoppa också. Ja, så nu så. Ja, nu drar vi. Vi gick upp klockan fem. Va? Ja, vi gick upp klockan fem för rummet. Gud, vad långt som är där. Du har nyckel. Ja. Okej, nu kommer lite dagens outfit. Jag har kvällens outfit. Den här tröjan från Vicko. Den här från Gineskoa. Den här, gud jag vet inte, jätteregelig, jag kan gå. Sen Stay Madness-skor och vad sa du? Coach. Coach, typ eller någonting. Ja. Och sen bara lite... Jag har på mig en grå kjort från Pull&Bear. En blå långa med tröja från Monki. Peka till Sara. Nallaväska. Nu går in och kunde komma. Nu går in i toppen. Och jag vill komma där. Och lite örhängen, solisögon. Vart är det då? Pisa. Vi vet inte ens, vi tappar bort familjen. Så det är Emilio som visar vägen? Ja, han kan man inte titta på. Nej. Så vi får se om vi hittar dem. Om vi kommer fram idag. Om han förklarar rätt. Ja. Maten. Ja, nu har vi ätit och här kommer inte bli på maten. Vi vet inte av sig att vi filmar mat. Jag bara, det är inget för att äta! Och nu ska vi till LKT Ingress och shoppa lite. Ja, vi har en timme på oss, vi stänger snart. Ja, fy fan, och vi måste prova. Ja. Det hinner vi inte, för vi ska hinna shoppa och det stänger lite med. Ja. Vi ska ju hitta upp Sara bara. Väska och... Vi ska kolla så fint. Ja, jag vet. Nu är vi inne på Bershka och jag har hittat så jävla mycket saker. Men det är ju stress, alltså jag bara plockar det här så jävla snabbt. Gud, det är skitmycket saker. Ja, jag ska prova det här nu. Och köpcentret, vi kom hit precis. Och det stänger om en halvtimme. Och vi vill gå in på Pull&Bear och Sara också. Ja, men nu ska jag prova det här lite snabbt. Jag vet inte, vi ska hit imorgon igen tror jag. För att vi kommer inte hinna gå till alla butiker som vi vill gå till. Så nu ska jag prova. Nu stänger de om 10 minuter och jag har handlat massa på Bershka. Och ska prova saker på Sara också. Så ja. Alltså stress, de stänger om 10 minuter. Gud, alltså vem går och shoppar när de... Alltså jag vet inte. Men... Man har till att gå upp in den ut. Oj, det var fint. Det är så billigt. Klockan halv elva. Och det är lukt om en halvtimme. Och vi, min brorsa lurade mig att vi skulle till någon affär här nätet. Men sen säger han när vi kommer fram att de redan har handlat till sig. Och inte till oss. Och... Hola. Hola. Do you know any... Supermarket around the... The closest supermarket. There is a gas station up in the road. Up in the road? Yes. Right and left. Right. Okay. It's a bit dark. But it's the nearest place. Okay. There's a mini market in the gas station. Okay. Thank you. You're welcome. Thank you. So everything is... Ska vi väl hålla den? Andra, det är enda... Okej, då kommer vi se oss. Ryggen åt. Okej. Okej. Men gud, det var människor. Nej men okej. Okay. Kom. Åh, det var gott. Kom. Okej, vi går härifrån. Skit i det här nu. Vi snor maten. Vi gick 2 meter.
Och sen så kom den bilen, vi gömde oss i busken om vi inte märkte det. Och sen så gav vi upp och sprang tillbaka. Men nu så ska vi beställa lite så här drinks. På rumservice. Gud, alltså min... Och sen ska jag fråga Mischa och Lucky om de vill komma hit och spela kort på vår balkong. Vi är lite ensamma. Vänta. Vi kan inte ringa William. Okej. Är du säker? Ja. Är du säker? De gör någonting nu. De är blir skitsämra. De frågar bara, ska vi ses runt fem? Eller de frågar så, vill ni ses ikväll? Och så skrev vi, när tänker ni? Och skrev ni 5-6 och svarade inte vi på hela dagen, för vi visste inte. Och sen så skickade jag alltså typ klockan 5 och bara, vi måste ha, jag vet inte vad jag ska ens. Vi kan inte typ. Och så blev de bara, vad ska jag göra? Så sa vi ses nu. Skitsamma, ingen bryr sig. Nu ska vi, vad ska vi beställa? Finns det någon mer? Du är så stressad. Nu ska vi vara hemma till klockan 3, så nu kan du känna att vi ska vara här till klockan. Nu ska Nicole snappa med brorsa och kolla om de vill spela kort. Spela kort med oss. Vi är så jävla ensamma här. Jag ska göra en haul. På vad jag har köpt. Alltså hon hittar jättemycket på typ en, nu hur länge vi inte, 20 minuter om jag ser. Ja. Och jag liksom har hittat en tröja. Spela. Okej, nu beställer vi här så vi inte... Tjena, du är taggad! Ja. Taggad att spela kort, vänta, okej. Ja. Okej. Välkommen. Här. Nu måste vara något så här bra. Ja, vad menar din brorsa nu när han sa kräfta skiva eller vad fan? Nej, men han säger lite grann saker med. Vad smart det här är alltså. Det är skitsmart. Men smart för de som inte fattar. Ja, nu ska jag göra en haul. Jag är på Bershka. Och jag hittade den här tröjan. Det är en... vit stickad tröja. Det är så här litet konstigt stickat material. Det var jätteskön. Man kan beställa mat till, eller kanske man inte kan. Kostade 22 euro. Så typ 220 kronor. Snyggt. Jag köpte den här stickade tröjan. Den är lite så här kroppad typ. Den kostade typ 200 kronor. Snyggt. Jag köpte, kolla, den här är typ likadan som den jag har. Insåg jag sen. Jaha, och du får dem som jag hoppar. Fast de är lite olika färger, den här är ingenting. Ja, den är lite olika färger. Ja. Det är också en sån här... De knackar inte på våran. Nej. Sen så var vi inne på Sara. Ninja Natural. Sen var jag inne på Sara och köpte... Ska vi beställa pizza? Nej. Jag är inte alls hungrig. Vi har mer mat med oss för att sänga. Ja. Och det var en vanlig så här, en mörkblå zipper. Den satt typ lite konstigt. Den var så här boxig typ. Men den var snygg typ. Öppen. Väldigt skön. Den ser bara ut... Gud, nu har videon kommit så långt för jag pratar så långsamt. Ibland pratar jag skitsnabbt eller så pratar jag långsamt. Vill ni se den på? Ja, så här ser tröjan ut på. Så den är liksom... Oj, där har jag visat min kud. Sluta klippa. Jag var strupp. Det är så stelt när jag sitter här själv. Liksom. Ja, men jag... Vi visar vad jag köpte. Jag köpte en sak. Och den här kostade typ 250 spänn. Så är det. Ja, vi ska shoppa imorgon igen, för jag har inte shoppa. Den där vill jag prova. Jag köpte en sån här, kostade 170. Provade du den? Nej, 180 kronor. Oj, vad billig. På Bershka. Det var det jag hann med. Jag har prioriterat att gå på toa. Men, jag måste på min pyjamas. Hallå, kan du försöka leta på den här minuten? Jag fattar inte. Det var väldigt kul. Så här ser Nicoles tröja ut. Jag har inte provat den själv så tänkte jag om du kan prova den. Väldigt kul, den är såhär jättefluff. Oj, matchar med naglar. Väldigt fluffig och fin. Ja, nu ska vi byta. Men vad fan Nicole, du kan inte stå... Du står ju i för mig. Jag är inte. Ja, så nu ska vi byta om och så kommer Lockley och Michelle. Kan du kolla mobilen in? Så kan man öppna upp den här mobilen. Helt. Ready for William.
Nu ska vi såna spanska skills när jag ska beställa på rumservice. Och vi vill, jag fattar inte menyn. Men jag fattar inte vad man gör. Men jag fattar inte menyn. Men alltså på riktigt, jag fattar inte. Här, margarita, är inte det? Nej, det är pizza nu. Jag fattar inte menyn. Men. Alltså på riktigt, jag fattar inte. Fattar inte menyn. Alltså jag fattar inte menyn. Så jag bara hoppas på att... Jag ska fråga om det finns. Det finns. Det är som att man ska ringa fyran. Va? Vad ska man ringa nu igen? Alltså förlåt mig, jag fattar. Oj, nu tror jag man såg allt i bakgrunden. Det är inte någonting jag vill ge dem. Här är en annan tröja som jag köpt. Nu tror jag. Och det var en beige sticka. Hola! Yo tengo pina colada. Dos pina coladas con sin alcohol. Muy bien. Gracias. Han frågade inte vad det är. Nej. Får inte jag kan svara på spanska där? Eller pratar jag spanska? Eller var det engelska? Nej, jag tror det var spanska. Det var bra. Men jag fattar inte. Inte heller. Alltså. Men det var signerat, det var gratis. Det är liksom med chips, nej men. Det här såg jättetrevligt ut. Nej men gud. Nej men gud. Det beror på vårt sällskap att vänta på. Vänta, men jag kan inte komma, då ska jag jätteviktigt snart. Sen sa vi tar med oss stolar till er. Och då sa de, vi kommer till er istället. Jag vill ha mitt leje. Gud vad trevligt. Nej men så trevligt. Nej men alltså det här gäst vi fotar grejer. Mm. Jävla stort. 3 hours later. Nu så är klockan typ 2:15. På natten. Och vi har spelat kort med Mischa och Lockley. I hur länge då? Aslänge. Aslänge. Ja, det var skitkul i alla fall. Vi körde tecknet. Väldigt kul. Jag vann båda gångerna. Ja, en gång i mig. Det ja. Wait a minute! Och nu ska vi sova. Och sen ska vi upp... Ja, vi ses imorgon. En ny vlogg, ny dag. Sista dagen här. Tror vi om vi har ett flyg hem på söndag. Förhoppningsvis inte. Det är det vi inte vill. Nej. Vi vill inte tillbaka till skolan. Ja, men nu ska vi sova. Så gott. Vi ses imorgon. Ja, hej då. Jag var så.